han hoppa och allt. Jag är inte uppe i det. Jävla liten! Det finnar han. Fick jag med det? Jag vet inte. Nästan. Nu kan jag inte ha mig och ge. Jag sitter inte så hårt längre. Nej. Jo då. Oj. Du, den är inte så liten. Ja. Det är fullt ljuskänd. Lång. Mycket lång. Fin fisk. Tjusig. Ja, tre och en halva. Ja, annars. Jag undrar om en igelkott. Hur mycket iglar är på den? Sådär, Andy. Lång, smal, utläkt. Fin gädda. Grattar vi den. Shit, han är pigg. 2-0 till Robin. Det var ingen återuppläggning där inte. Nej, det var det inte. Nu släpper vi den.